Välkommen till Tele2 mobil kundservice för privatkunder. Vill du ta del av aktuella erbjudanden? Tryck 0. Vill du som befintlig abonnemangskund byta till player och ringa för endast 69 öre per minut? Tryck 1. För att spärra ditt abonnemang för stöld? Tryck 2. För övriga frågor angående kontantkort eller abonnemang? Tryck 3. För frågor gällande avslut av mobilabonnemang? Tryck 4. Vill du höra svaret igen? Tryck 4. Vill du använda MMS och surfa med din mobil? SMS till 2 till 123 så kommer inställningen att kosta fritt.